naturfinnat. Vilket det vill i, vem är du? Jag kan också dissa vilja att lova. Shit. Dags att dö, horunge. Han har ADHD och är en störd grabb. Viktor Hassius, vad är det för bögnamn? Så håll käften, för jag slaktar men säkert. Vilket det vill i, bli fuckad i battle. Vill i vad? Kom hit om du vill nåt. En fucking jävla tönt som vann sitt flow på trisslott. Jag siktar mot pannan och skjuter dig lätt. För ärligt talat vill i, jag blir sugig i fett. Vi kalligar dig över, då slutet nära. 180 centimeter, då ljuder näsa. 72 kilo spinkis, din fuckade jävel. Du blir backad av toppen, jag är backad av världen. Jag hugger dig, smakar på svärdet idag. Men det är lugnt för jag hjälper dig och gräver din grav. Så vad säger du nu? Dags att öva din bitch. Bryter av ditt mixerbord och tar sönder din mic. Jag kastar din och jag träffar hole in one. Slår ditt pampben i led och sedan flår dig snabbt. Styckar dig sakta, dumpar dig på loftet. Resten är i kistan, sedan stänger jag locket. Han har ADHD och är en störd grabb. Viktor Hassius, vad är det för bögnamn? Så håll käften, för jag slaktar men säkert. Vigget i villig, bli fuckad i battle. Han har ADHD och är en störd grabb. Viktor Hassius, vad är det för bögnamn? Så håll käften, för jag slaktar men säkert. Vigget i villig, bli fuckad i battle. Shit, jag är fett övertrött alltså. Texten är skriven på 10 minuter. Det var en kul grej, såhär. Ta inte det på allvar, Willy. Jag menar mig själv, okej, hejdå.